Så skimrande var aldrig havet, och stranden aldrig så befriande. Fälten, ängarna och träden, aldrig så vackra, och blommorna aldrig så ljuvligt doftande. Som när du gick vid min sida mot solnedgången, aftonen den underbara. Dina lockar de dolde mig för världen, medan du dränkte alla mina sorger. Älskling, i din första kyss. Älskling, i din första kyss. Hej och välkomna. Idag är det tisdag den 7 maj. Och tisdag den 7 maj är dagen när i dagen när SVT rapporterar om att den israeliska NATO-chefen är i Malmö. Är det den svenska, så är NATO. Är det den svenska israeliska Säpo-chefen, eller? Varför kallar man den israeliska säkerhetspolischefen för Säpochef? Motsvarighet till Säpochef hade väl varit mer passande. För det kan väl inte vara så att den israeliska säkerhetspolisen heter Säpo. Och det kan väl inte vara så att Sverige har en israelisk Säpochef. Men att den israeliska säkerhetspolischefen är i Malmö och inspekterar säkerhetsförberedelserna inför en sång- och danstävling är väl lika fantastiskt eller fruktansvärt som om Heinrich Himmler hade gjort detsamma. Får man säga så? Bekräftelse förnekande. Förnekelse bekräftande. Får man säga så?
De svenska allmänna valen är idiotsäkra. Heartland Hospital, only 6 miles away. Krypskytta på taket i Malmö. Love Field, Dallas. Elm Street, terror. Det måste vara Putin. Vad kan då vara Putins motiv att vilja terrorisera Eurovision den 11 maj? Jag tror det är att han lider av en psykologisk rädsla som är så stark att han måste sabba tillvaron för alla andra. Och därför ska han förstöra våran sång- och danstävling med en terrorattack. Vad sa jag igår om mainstreammedias rapportering om att Ryssland ska utföra terrorattacker i Europa? Eller i väst, kanske man ska tillägga. Jo, jag sa att det var märkligt hur mainstreammedia kunde våga ställa sådana hot. Eller sådana anklagelser. Om nu Putin är världens mest farliga och galna ledare. Och att det måste finnas någon kommunikation, någon kontakt emellan. Jag tänkte lite till efter gårdagens sändning. Och tänk om det är så att att Sverige och mainstream media har underrättelse information om att det sista som Ryssland kommer göra är att anfalla väst. Och att de därför kan dra det hur långt som helst. Då tyder det på att väst har en väldigt svag position. Vad tror ni? Skriv i kommentaren. Fick vi sällskap? Av två fåglar. Ja, publik. Tre. En tärna eller en skrattmått, men det är nog en tärna eller en sädesärle och en fiskmås och en svan. Vad kan det betyda? Tänk om vi skulle få se en sån här mastodont ubåt någon gång.
Det är väldigt djupt här. Det ligger en ubåt här som de har hittat som de inte får bärga. När det kommer till det här EU-valet så är det väldigt märkligt. För en vecka sedan jag tittade var det 350 kandidater på folklistans lista. I morse var det, jag tror det var 505 till något, cirka. Och i eftermiddag så var det 450. Folklistan svarar inte på mina mejl, sms och andra kontaktsätt, telefonsamtal och Facebook, direktmeddelande på Facebook. Ingenstans var han. Justitiekanslern har bekräftat efter ungefär 28 timmar att de har mottagit mitt mejl. Här brukar havsörnen sitta och mumsa. Ser ni benet? Här är väl någon lom eller något sånt där, tror jag. En tärna fiskar. Otroligt klart idag. Jag ser land på Åland. Jag ser understen. Mycket tydligt. Ja, vi får helt enkelt se hur det går med min kandidatur. Antingen vill någon att jag ska bli invald eller så vill någon att jag inte ska bli invald. Det spelar egentligen inte så stor roll. Det som spelar roll är ju att jag har lyckats synliggöra hur märkligt det svenska valsystemet är och osäkert.
Tack för att ni tittade och stötta gärna kanalen på Swish eller PayPal. Ha en trevlig kväll. Ja, ni kan skriva i kommentaren också. Zimmermann. Vad betyder det? Betyder det rumsbyggare eller timmerman? Kanske båda sakerna. Är det en timmerman som avgränsar en yta med stockar och skapar ett rum? Skriv i kommentaren om du har någon fundering eller vet. Hej då! Så skimrande var aldrig havet, och stranden aldrig så befriande. Fälten, ängarna och träden, aldrig så vackra, och blommorna aldrig så ljuvligt doftande. Som när du gick vid min sida mot solnedgången, aftonen den underbara. Dina lockar dolde mig för världen, medan du dränkte alla mina sorger. Älskling, i din första kyss. Älskling, i din första kyss. Mm-hmm.